Så den var tung alltså. Så är det, tack. Men ej grabbar, kolla på det här. Roggwood. Jag vill mäta höjden, inte bredden. Vilken dum shona jag har, Alva. Alltså. Kolla, han ser ut bredden. Kare, Adam Kanyama snackar skit om dig. Vem fan är Adam Kanyama? Han är en rappare. Vet du vart han bor? Jag hörde du snacka skit om mig. Vad ska du göra åt saken? Jag ska utmana dig på rap battle. Kör. Varför sa du inte att han var så bra? Visa han igen. Kan inte vi avboka? Bro, det är för sent alltså. Jag har redan sagt till alla. Det kommer att bli bra. Välkomna till Rocky Battle! På min vänstra sida har vi den unga talangen Adam Kanyama! Och på min högra sida har vi Karre från Rocky Wood! Okej, grabbar, kom. Lyssna, det finns några regler vi måste följa här. 1. Inga fula ord. 2. Inga slagsmål. Och 3. Inga mamma skämt eller någonting sånt. Annars resten är tillåten. Förstår ni? Adam, eftersom du är gästen här, krona eller klave? Klave. Vem går först? Jag kan gå först mot den här pajasen. DJ, spin that shit! Hey, lyssna! Allihopa i rådsved, släng upp händerna i luften om ni är med. Kom igen! Allihopa i rådsved, släng upp händerna i luften. Lyssna! Jag tar den här pajasen till rapkoll och lär dig spika dina spikor och räkna dina nollor.
Ejo, jag lämnar dig på efterlys, kanal 3. Jag mördar dig på audio och mp3. Du kommer hit med dina guys. Ni luktar skit och är identiska till bajs. Karen, vad fan är det du tror? Jag hade du hade samlat med din egen jävla bror. Och din kusin, och din syssling. Hans mamma tryckte ut en livslevande pyssling. Ditt hår ser ut som håret i min armhåla. Alla vet att han är torsk på anabola. När jag lägger rap, det är oförglömligt. När du lägger rap blir man oförglömligt sömnig. AK lägger allt i en dundring. Räkna en förlust innan du räknar 500. Helt okej, helt okej. Okej, Karin, nu är det din tur. DJ, spin that shit. Du liknar en kille som jag har sett på TV och han var tjockfull. När var det du klippte dig sist? För ett år sedan. Om den här var en basketmatch skulle jag dyka. Efter det skulle jag ta en bit av min gurka. Adam. Exakt. Slutstation, avstängning för samtliga trafikanter. Okej. Hur var det lad? Din rap sög i all största nöd. Din rap sög i all nöd. Han äter på sin gurka, han heter Karen. Gör oss alla en tjänst och lämnar råg i skärmen. Du liknar... Vänta. Det är slut. Okej. Sist ut nu. Karen, okej. Okay. Är du redo? DJ, spin that shit! 17, 18. Jag gillar Fanta. Avgöra vem vinnaren är. Okej? Okay. Ge en applåd för ni som tyckte Adam Kanyama vann. Okej? Okay. Ni som tyckte att Karen vann då? Det ser ut som vi har en vinnare här. Ingen annan är Karen från Rockwood. Du och jag, Daron, nu. Kom då. Var? Kom då. Kom. Allt annat är tillåtet, förstår ni? Okej, ge en applåd för ni som tyckte Adam Kanyama vann! Jag hörde du snacka skit om mig. Du är för nära, David! Sitta på honom. Backa. Kolla på honom. Tony, kolla fan, han snackar skit om min mamma. Kom då! Kom!